Varmt välkommen hit till Signalfabrikens bibliotek, Annika Meijer. Tack. Vi är jätteglada att du kunde komma idag och vi har bjudit in dig inom det här läsprojektet Vår Boker i Solna-Sundbyberg. Och du är författare och har skrivit massor med olika böcker. Här ser vi ett litet urval. Och vi tänkte om du ville börja berätta lite om dig själv och hur du började skriva böcker. Ja, men det kan jag. Först vill jag tacka för att jag får komma hit. Det är jätteroligt att få träffa sina läsare. Det är det absolut bästa med mitt jobb. Jag heter som sagt Annika Meijer och bor här i Sundbyberg. Men jag kommer egentligen från Skåne, som ni hör på rösten. Och jag är egentligen inte en riktig författare, om man ska säga. För jag började jobba på bokförlag långt innan jag skrev egna böcker. Det var så att jag har alltid varit intresserad av att läsa, ända sedan jag var liten. Jag började läsa när jag var 4-5 år och tyckte att det var så fantastiskt det här med böcker. Det är som en hel värld som öppnar sig. Och jag älskade biblioteket när jag var liten. Och jag kommer ihåg, min mamma skulle gå och klippa sig och så här lämnade mig och min storasyster på biblioteket. Och så fick vi liksom vara där en timme eller vad det nu var. Liksom. Och jag bara, det var så underbart, det luktade på ett speciellt sätt, lite damm och lite papper. Och jag satt där på mitt bibliotek, hade en stor soffa och en rund, så här, jättestor rund soffafåtölj som man kunde krypa upp i och ligga. Och där kunde jag ligga med ett helt berg av böcker och bara läsa och läsa och läsa. Och jag var nästan så här, jag kände att jag hade läst alla böcker på barnavdelningen när bibliotekarien säger, men du vet väl att det finns ett rum till? Och ta in mig på vuxenavdelningen. Och det var, wow, det var så härligt, så härligt. Och då bestämde jag att någon gång, åh, det här skulle jag verkligen vilja göra. Och sen tänkte jag att så här, ja, men jobba på bokförlag och sånt, det är ju jobb som man inte får, som inte finns. Tills jag var 20-25 någonting och fick reda på att det finns en hel utbildning som faktiskt handlar om att man ska jobba på bokförlag. Och då hade jag läst en del språk på universitetet och jag hade varit ute och rest och bott utomlands och tyckte att ja, men det kanske är någonting för mig. Så då sökte jag till den här utbildningen och så kom jag in och så fick jag praktik på ett bokförlag och jag kände liksom redan från dag ett att ja, det är här jag ska vara. Det här är min värld. Så jag jobbade på bokförlag som förlagsredaktör i 10 år någonting. Och då jobbade jag både på barnboksförlag och på vuxenförlag. Och som redaktör så är man den personen som tar emot manuset som kommer från författare. Tar fram rödpennan och ser till att det inte är några stavfel. Hjälper till och, ja, med berättelsen helt enkelt. Att om det är någon karaktär som bara försvinner iväg och som inte har någon uppgift eller att, men oj, slutet kom väldigt plötsligt här eller något. Då sitter man med och läser och hjälper och stöttar författaren så att boken blir riktigt, riktigt bra. Och sen är man den också som ser till att det kommer till tryckeriet, att det blir ett omslag, man hittar någon duktig illustratör som kan rita och liksom bygger själva boken. Så det jobbade jag som i 10 år och sen var jag föräldraledig. Under tiden jag var föräldraledig med min dotter så hade jag en idé om att, det var samtidigt som det här med Halloween började komma. Och tyckte att men häxor är ju jättespännande. Vem har inte drömt om att få vara häxa? Lite elak ibland, men kanske också lite snäll. Och då frågade jag förlaget, men jag har en idé. Kan vi inte göra någonting om häxor? Och då sa de, men du har ju alltid i världen, Annika. Du är föräldraledig, du kan väl skriva en bok om häxor? Och då gjorde jag det. Förlåt, nu sträcker jag mig här. Men ja. Då blev det den här. Just det. En liten börja läsa serie om en häxa som heter Iris som kanske inte är så duktig på att trolla som man önskar att hon vore. Så det här var faktiskt min första riktiga bok som kom ut på förlag. Fast egentligen så är det inte min första riktiga bok, för jag skrev en bok när jag var 7 år gammal som handlar om ett troll som bor i en sten. Och den har min mamma sparat och hon hittade den på vinden för något år sedan. Och hon har sagt att när jag någon gång får Nobelpriset i litteratur, då ska hon sälja den här jättedyrt på auktion, har hon sagt. Men hur gör du då när du skriver en bok? Ja, eftersom jag har jobbat så mycket med olika typer av manus så vet jag att det är otroligt svårt att börja på första sidan när man skriver. Det är väldigt få författare som kan liksom sitta och så sätter man sig på sidan nummer ett och så bara, det var en gång, ofta så, men för mig så tar det liksom, det tar stopp där. Så jag brukar börja med, jag kanske tänker, vad är det jag ska skriva? Och så får jag en känsla, jag skulle vilja skriva om någonting orättvist till exempel. Som i de här böckerna som är både hemska och orättvisa och fruktansvärda. Och då Jag får en känsla av att jag vill skriva någonting, vad skulle kunna vara. Och sen blundar jag och så ser jag liksom hela scenen liksom målas upp för min fantasi. Och så snabbt som tusan så skriver jag ner på papper så att jag har med den. Och sen har jag en scen som kommer hamna någonstans i boken. Och utifrån den här scenen så bygger jag sedan på tills jag har en berättelse med en början, en mitten och ett slut. Ja.
Men då kanske du också har lite tips om det är några barn där ute som själva vill börja skriva. Ja, absolut. För jag älskar i böcker. Jag vill att det ska finnas så mycket böcker du bara kan här i världen. Så skriv på för 17. Det är bra. Det absolut bästa tipset jag kan ge er, det är att läsa. Läsa allt ni hittar. Det kan vara tidningar, det kan vara facklitteratur, sådana böcker om rymden och kaniner och sånt där. Och vanliga liksom skönlitterära böcker. Läs allt ni hittar. För det som är så bra när man läser är att man läser en massa ord. Och man läser också hur man bygger upp en berättelse så att det blir spännande. Så att man känner att bara ett kapitel till, bara en sida till. För det är det man tycker så mycket om själv när man läser. Att man liksom får komma vidare i berättelsen. Så man inte står och stampar på första sidan och säger nej, det här var ingen bok för mig. Så läs, läs, läs. Gå till biblioteket och låna allt. Eller gå bara hit och sätta och titta. Det är, och man kan få så mycket inspiration. Och en annan bra sak är också titta på film. Det kanske inte är era fröknar som vill att ni ska göra. Men titta på film och titta på tv. För då får man också tips och inspiration till hur man kan bygga upp en berättelse. För ni vet ju säkert när man sitter och tittar. Och när det är precis som mest spännande. Stopp, sluta avsnittet på tv-serien. Och man, då blir det ju ett till. Jag ska inte gå och lägga mig riktigt än. Jag får se om jag får upp en halvtimme till. Bara ett till, bara ett till. Då har ju den personen som skrev den berättelsen lyckats. Så det är tips. Läs, titta på tv. Och sen det sista som faktiskt är viktigt för allt vi gör. Bry er inte så mycket om vad andra säger. Gå på det som finns i hjärtat. Det som ni själv vill skriva. Har ni en berättelse inom er, skriv den. Tänk inte så mycket på att någon säger att nej, men det här är inget bra. Inte kan väl du eller sådär. Strunta i dem. Gå på din egen röst. För jag lovar er att alla ni som tittar på det här, ni har någonting inom er som är värt att berätta och dela med sig av. Hitta den och få ut det. Det är mina bästa tips. Oh, tack, vilka jättebra tips. Du har ju skrivit den här bokserien också, Vår blodiga historia. Och första delen heter ju Digerdöd och förgiftad ärtsoppa. Och andra delen heter Kalla kårar och maskeradbal. Och du kan väl berätta lite om de här böckerna. Och varför heter de till exempel som de gör? Jo, det är ju en lite konstig titel. Man säger här, blodiga historia är liksom själva serienamnet. Men Digerdöd är för att det är första kapitlet i boken. För varje bok innehåller 6 stycken korta berättelser om barn på den här tiden. Första delen då är Digerdöd och andra delen är förgiftad ärtsoppa. För det är sista kapitlet i boken som handlar om en kung som blev förgiftad av arsenik i sin soppa. Men det som är lite roligt med de här böckerna är, som gör dem lite annorlunda. Dels är det 6 stycken berättelser och de här 6 berättelserna de är bara helt hittepå. De har jag flyttat in i barnets huvud och tänkt att om man var barn på den här tiden under dessa viktiga historiska händelser som har hänt i Sverige, hur var det? Vad var det man tänkte på? Vad var det man kände och upplevde? Hur var det helt enkelt att vara där på plats? Och de här berättelserna är inte något sånt som man kan hitta i historieböcker eller något sånt där. För förr i tiden så var det var munkar och präster och kungar och sådär som skrev ner vad har hänt i landet och liksom berättade historien. Ingen har ju någonsin berättat liksom om barn. Eller alltså att det finns inget nedtecknat om hur det var att vara barn på den tiden. Och då tyckte jag att det saknades. Så det vill jag gärna göra. Så i 6 berättelser har jag hoppat in i ett barn. Och tänkt att jag är det här barnet på slottet som kökspiga eller vad det nu är. Och de är bara helt hittepå. Men sen i slutet av varje så kommer det ett lite kortare text med ren fakta. Om vad som faktiskt hände och hur det gick till och varför det hände och vad effekten av den här händelsen blev senare. Så det är blandat med lite hittepå och lite fakta. Och huvudpersonerna i varje berättelse, det är barn som inte finns men som kanske kan ha funnits. Men i varje så påhittad berättelse finns också inslag av riktiga namn och riktiga platser och riktiga kungen. Och riktiga. Så det är liksom en liten blandning mellan påhittad berättelse och fakta. Så när jag säger då att det här var 1350 och att ett skepp kom in i hamnen fullt med döda råttor som gör då att det blir pesten som sprids i Sverige. Det är sant, för det var så det gick till. Men att det var en kille som heter Malte, ja, det har jag bara hittat på. Ja.
Kommer det komma fler böcker i den här serien? Ja, det kommer det göra. Jag sitter faktiskt och skriver just nu på del 3 som ska komma till hösten. Och då har vi flyttat ut och breddat perspektivet lite grann. Så nu är det inte bara Sveriges blodiga historia längre, utan nu blir det Europa och världens blodiga historia. Mm. Så jag sitter som bäst och skriver om en liten pojke som heter Bertrand under franska revolutionen. Och det kommer, det ska bli så. Så det ska bli jätteroligt att göra det här. Men det här är alla berättelser inte färdiga längre. Det tar ganska lång tid att skriva en bok. Så att jag bara har bara precis börjat och bestämt vilka händelser som ska vara med. Och det kommer bli 5-6 stycken. Och sen kommer det ytterligare en del 4 som kommer vara... Ja, de första kanske under 1800-talet. Och sen de sista kommer bli under 1900-talet fram till idag, helt enkelt. Kul, det ser vi fram emot. Ja, det ska bli jätteroligt att skriva. För vad ska man säga, jag tycker att historia är vansinnigt roligt. Och det var ett av mina favoritämnen i skolan. Och mycket faktiskt för att jag hade en lärare som var väldigt duktig på att berätta historia. Hon var inte bara sådär kungar och årtal och stora krig och bla bla, utan hon satte sig ner och berättade liksom om historien, ungefär som vi sitter nu. Och berättade om hur det gick till när danskarna stormade Visby och brandskattningen av Visby. Och hur det gick till när isen frös och sådär. Och jag tyckte att det var så spännande. För det är en sak med historia, det är faktiskt inte bara gamla döda kungar. Utan det handlar ju om oss människor och hur vi har levt och hur vi har haft det. Och hur det var förr i tiden. Och jag tycker att det är så spännande. Jag tycker att berättelserna är jättespännande. Mycket, mycket mer spännande än vad mycket man kanske ser på tv eller sådär. Men också för att allting som har hänt har vi ju med oss i vårt kulturella, vårt sociala arv. Vi har det ju inom oss. Och saker som man gjorde då har ju påverkat oss hur vi lever idag. På samma sätt som det som vi gör nu kommer att påverka framtiden. Man pratar ju så mycket nu om klimatet och om Greta Thunberg och liksom hela den här som vi är med om nu. Och i framtiden så kommer det ju ses som att då, runt 2020, det var det stora året när klimatfrågan var viktig. Och då är det ju ni barn som är med i kulisserna och ni barn som kommer hamna i framtidens såna här böcker. Så det är lite spännande att vi faktiskt är uppe i historiska skeenden lite hela tiden. Men att vi vet inte förrän efteråt om det var ett viktigt skeende eller inte. Ja, det är lite svårt att tänka sig, men jag tycker att det är vansinnigt spännande. Det är jättespännande. Vi har ju en till bok här som du har skrivit. Som heter Curie och Company. Coola kvinnor som fått Nobelpriset. Och vill du berätta lite om den här boken? Ja, men det kan jag. Det här är ju på sätt och vis också en historisk bok. För det handlar om också, ja, men det handlar ju från 1900-talet ungefär och framåt om vilka kvinnor som har fått Nobelpriset. För det är faktiskt så att av alla, Nobelpriset har funnits sedan slutet av 1800-talet. Och av alla, det är flera hundra som har fått Nobelpriset. Jag tror det är 900 eller något sånt där totalt. Men det är bara ett 50-tal kvinnor som har fått det. Mm. Och det är ju, ja, det kan ju tyckas liksom för oss idag att det är jättekonstigt. Men egentligen är det inte så, för när Nobelpriset kom... Så hade man inte, kvinnor hade inte samma rättigheter, man fick inte lov att rösta, man fick inte lov att gå i skolan. Det var massa saker som vi idag tar som självklart, men som faktiskt inte var det när Nobelpriset kom. Men jag vill gärna ta upp de här kvinnorna, inte alla för det fick jag inte plats med, men 16 av de här kvinnorna. Därför att jag tycker att deras upptäckter har varit så otroligt viktiga, att de förtjänar ett större utrymme. För oftast när man pratar om Nobelpriset och så blir det ofta, ja, det blir Nobelfesten på Blå hallen här i Stockholm och det är fina klänningar och killarna säger då, ja, men här kommer Nobelpristagaren i kemi och han har forskat på detta och detta och titta, han har sin fru med sig som har en underbar klänning. Vadå klänningar, det är väl inte allt? Det faktiskt finns otroliga upptäckter som kvinnor har gjort. Till exempel den absolut första här, hon som också är på omslaget, hon heter Marie Curie. Som kom fram till att ett ämne, radioaktiva ämnen, skickar ut en viss typ av strålning. Som vi idag har väldigt stor nytta av när vi behandlar cancersjuka patienter till exempel. Och botar tumörer och sådana saker. Och det är tack vare att hon stod i sitt kök och höll på med sina experiment. Hon fick inte lov att gå i skolan när hon var liten, utan hon blev, först när hon blev vuxen och flyttade hemifrån och hade jobbat som au pair länge och sparat alla sina pengar som hon kunde flytta till Paris och läsa på universitetet där. För det var ett av de få universiteten som, där kvinnor fick lov att studera. Men tack vare att hon gjorde det så har vi idag så mycket hjälp i vår vardag. Och det gäller för alla kvinnorna i den här boken.
Men inte bara inom så här vetenskapliga ämnen utan också inom litteratur. Som här till exempel är vår egen svenska Selma Lagerlöf som faktiskt var den första kvinnan som fick Nobelpriset i litteratur. Och också den första svensken som fick det. Det var ingen annan som hade fått det innan henne utan hon var den första svenska människa som fick Nobelpriset. Och det tycker jag är jättehäftigt. Verkligen. Så det tycker jag, om du i det minsta är lite intresserad av vetenskap eller girl power, så läs den här för att här finns en sån, man kan få en sån otrolig förståelse för hur det har varit för kvinnor. Och faktiskt är för vissa kvinnor i vissa länder idag. För det är inte så att även om vi i Sverige tycker att det är självklart att man ska få gå i skolan och läsa på universitetet och kunna bli chef och kunna göra nästan lite vad man vill, så är det fortfarande så att många länder här i världen, där är det inte så. Där är kvinnor fortfarande anses vara värda lite mindre. Som en av de här kvinnorna här i boken, hon kommer från Iran och har kämpat för mänskliga rättigheter. Hon tyckte att det här var bara för några år sedan som hon fick Nobelpriset. Och hon har kämpat väldigt mycket för att om till exempel om det är en bilolycka, om det är en man som blir påkörd, så får han mer ersättning av försäkringsbolaget än om det är en kvinna som gör det. För kvinnan hon räknas liksom som inte riktigt lika mycket värd. Och hon har verkligen vänt upp och ner på detta i sitt hemland. Så mycket att regeringen i landet har sagt att nej, vi godkänner inte att hon får Nobelpriset. Mm-hmm. Vi accepterar inte det. För det här går helt emot våra lagar. Det här är bara fel. Kvinnor ska inte vara värda så mycket. Och så mycket att de faktiskt har tagit hennes Nobelpris. Gjort inbrott i hennes bankfack. Tagit Nobelprispengarna som hon fick. Och att hon nu lever i Storbritannien under hot. Och kan aldrig någonsin resa tillbaka till sitt land igen. Och det händer samtidigt som vi sitter och pratar här, så är det så mycket förtryck i världen. Och jag inbillar mig att om vi blir fler som blir medvetna om vad som har hänt och vad som försiggår just nu, så kan vi också tillsammans göra någonting för att stoppa det så att vi får en rättvisare värld. Och det är det som jag vill med den här boken belysa. Rättvisa åt alla. Det är viktiga frågor. Ja, jag tycker att det är viktiga frågor. Då är det dags för lite frågestund. Vi har fått in jättemånga frågor från barn i Solna och Sundbyberg. Åh, vad spännande! Så vi har samlat i den här, på lappar i den här korgen. Så jag tänker att jag drar en fråga så får du svara på den. Och en del frågor har du ju redan svarat på. Vi kanske inte heller hinner med alla frågor idag, men vi kör! Okej, okay. Spännande! Vi ser. Vilken var din favoritbok när du var liten? Jag älskar ju böcker, som jag har sagt. Faktiskt var det den första bok som jag lärde mig läsa, hette Kon som inte kunde råma. Och jag var så vansinnigt stolt när jag lärde mig läsa den här. Så att den är fortfarande liksom ett varmt minne i mitt hjärta, för jag tyckte att den var så bra. Och sen kan jag säga att mina absoluta favoritböcker, barnböcker, är Harry Potter-böckerna. Men jag var ju inte riktigt barn när de kom, för jag var väl runt 20 eller någonting i alla fall. Men jag tyckte att de var, vad de har varit. Ja, då tar vi nästa fråga här. Skrev du som barn? Ja, det gjorde jag. Jag har alltid älskat att hitta på berättelser och sagor. Jag har suttit barnvakt för kusiner och lilla syster och sånt där och brukar alltid hitta på sagor. Men jag skrev mycket sagor, men jag skrev också dagbok när jag var liten. Och det gör jag faktiskt fortfarande. Jag försöker skriva lite, kanske inte varje kväll längre för det hinner jag inte, men så ofta jag kan. När jag var liten då skrev jag verkligen varje kväll. Sida efter sida och berättade allt om vem jag kanske var lite kär i och vad som hänt något orättvist hemma, om jag skulle göra någon resa. Jag skrev allt som jag tyckte var viktigt. Så jag har varit liksom duktig på att skriva ofta. Ja. Och det gör ju faktiskt att jag fortfarande när jag skriver, kan vara kul att veta att många tror att datorn är mitt viktigaste instrument. Men det är det inte. Jag skriver allt med vanlig penna och papper först. Mm. För då känner jag att kopplingen liksom mellan min hjärna och min fantasi och min hand, den är mycket kortare, det går mycket fortare. Så jag har alltid papper och penna med mig, så kanske jag går på stan och så får jag någon, det fick jag en jättebra idé. Då skriver jag ner lite så här på papper. Så jag har fullt av lappar som står, han går in i ett fönster. Va, går in i ett fönster? Vad menar jag med den? Och så vet jag inte det sen, men just då så hade jag fått en jättebra idé. Så skriver jag hela berättelsen för papper och sen får jag sitta där med mitt papper uppslaget och försöka skriva in i datorn och tolka lite grann, vad har jag skrivit, vad är det för kråkfötter här? För när jag får en riktigt bra idé, då skriver jag fort och kanske inte mitt snyggaste. Ja.
Ja, då ser vi vad vi har med för frågor här. Vilken är din favoritbok? Favoritbok av de här? Vi säger vilken är min favoritbok av de här. Av de här böckerna så tycker jag att ja, alltså, svårt med de blodiga historierna, för jag har liksom inga riktiga, de är så många berättelser i en. Så jag gillar båda de böckerna, men jag har en absolut favorithistoria, och det är den som heter Maskeradbalen, som är den sista i boken, men inte den sista jag skrev. Och jag ska faktiskt läsa den för er sen, så att då får ni höra vad som händer. Ja. Ska vi se här. Blir man rik av att skriva böcker? Jag önskar att jag kunde säga ja på den frågan. Men nej, om man räknar i pengar sett så blir man inte särskilt rik. Och är det så att man tänker att man ska bli miljonär, då ska man inte ge sig in i författarbranschen, det kan jag säga. Vissa har ju tur såklart och får till en sån här riktig dunderhit som bara säljer massvis och som blir film och som kommer utomlands och så här. De tjänar ganska bra med pengar. Men de flesta som skriver, nej, vi tjänar inte pengar på det viset. Men om man tänker att man blir rik på andra värden, som rik på kärlek till exempel, då är jag vansinnigt rik, för jag anar inte hur mycket positiva kommentarer jag får från läsare. Jag kan få mejl och brev, och när jag är ute och gör författarbesök och sånt här, så kommer eleverna fram och säger, åh, jag läste dina böcker, tycker de är jättebra. Och då känner jag att jag får så mycket värme tillbaka att jag känner mig vansinnigt rik som människa. Men i plånboken, nej, inte så mycket. Ja. Men det är inte därför man ska skriva heller om man ska bli rik. Man ska skriva för att man vill få ut sin berättelse. Just det, det är det viktiga. Ja, det är det viktigaste. Ritar du bilderna i böckerna själv? Jag önskar att jag hade gjort det, men nej, alltså jag är, alla är bra på någonting. Jag har tydligen visat att jag var ganska bra på att skriva böcker. Jag är inte bra på att rita. Däremot Lina som ritar i de här böckerna och Helena som har ritat i den här, ska se, som inte blänker, de är jätteduktiga på att rita. Och de tycker att det är så kul att få illustrera någon annans böcker. För de säger att jag kan inte skriva, men jag kan rita. Så tillsammans har vi liksom världens bästa teamwork. Och när det bestäms att jag ska göra en bok som ska komma ut på ett bokförlag, så får jag lov att tycka till om vem jag skulle vilja ha som kan rita. Och i den här boken så är bilderna, svårt att se, men de är väldigt mörka och faktiskt ganska obehagliga. Och då hittade jag den här tjejen genom att jag gick ut på internet på en sida som heter Illustratörcentrum, där många som ritar har lagt upp sina bilder som ett sånt där portfolio som man kan välja. Och hon ritade väldigt hemska, mörka bilder, bara med svart blyertspenna. Och då kände jag att men hennes mörka stil på bilderna funkar ju faktiskt jättebra med min mörka stil i berättelserna. Hon ritar med blyertspenna och jag har skrivit dem med blyertspenna. Och då kändes det som att de här hör ju ihop lite grann. Medan i de här böckerna, då behövde jag ju ha någon som kunde vara jätteduktig på att rita porträtt istället. För man kan tro att det är foton, men det är det inte. Utan det är någon som har ritat de här med penna och färg. Och här kände jag att jag behöver ha någon som kan rita liv och ge liksom, dels avbilda människorna så som de såg ut, men också ge liksom den här känslan i ögonen av att det här är faktiskt genier vi har att göra med. Och jag tycker att Helena har fångat det så otroligt bra. Men jag önskar att jag kunde rita. Tar vi nästa fråga. Hur lång tid tar det att skriva en bok? Och det är en svår fråga. Alltså vissa böcker de har liksom nästan som att jag har haft i mig hela tiden, så då tar det så lång tid som det tar att skriva ner dem på pappret och så känns berättelsen klar. Andra berättelser är inte så självklara. Man kör fast och kommer inte vidare, eller nej, men det här blev inget bra. Jag suddar ut och börjar om och kastar och sådär. Så det är en jättesvår fråga. Man kan ju tro att sådana här som är lättlästa, som inte har så himla mycket text på varje sida, skulle gå att göra bara på någon timme. Men det tar mycket, mycket längre tid än vad man kan tro. För när man inte har så mycket text, så är det viktigt att precis varje litet ord är viktigt. Att det inte finns för många ord på sidan och att varje litet ord precis beskriver exakt vad det är jag vill få fram. Så även om den här kanske bara tar en liten stund att läsa, så tog det flera dagar att skriva. Ja. Ska vi se här. Tycker du om att vara författare? Ja, det gör jag. Jag tycker att det är jätteroligt. Det är, jag kan säga att om ni någonsin får möjligheten att vara författare, även om ni kanske inte går utgivna på förlag eller så skriv, för det är jättehärligt.
Och det är väldigt roligt att få sitta och göra såna här saker idag och få träffa mina läsare. Det är kul ibland att gå förbi och se att den här kanske står i bokhandeln eller är uppställt fint på biblioteket. Och då kan man känna att, ja men vad bra, jag är kanske inte så värdelös ändå. Jag kanske någon som tycker om mig. Mm. Och det tycker jag är, det är skönt att få den där känslan att man faktiskt har gjort någonting som någon annan tycker om. Sen är det väldigt roligt att få ljuga och hitta på hela dagarna, för det är det jag gör i mitt jobb. Och det är inte många andra jobb där man får göra det och få betalt för det. Just det. Och få beröm för det. Snarare tvärtom. Ja, ska vi se vad det står på den här då. Har du något husdjur? Och i så fall, vad heter det? Jag har inget husdjur, men vi har en kampanj där hemma, jag och min dotter nu, där vi försöker få min man att gå med på att vi ska skaffa en liten katt. Mm. Det går inte jättebra, men vi får se. Han kanske börjar mjukna lite grann och visar så här fina bilder på söta kattungar och säger, åh vad härligt skulle vara med en kattunga. Och han säger, när de klättrar på väggarna och river i soffan och bajsar i sängen och kissar på mattan. Och jag bara, ja men de är så söta, så söta. Så vi får se, fråga mig igen om ett halvår så kanske jag har ett annat svar. Eller jag hoppas jag har ett annat svar på den frågan. Vilken av historierna är din favorit? Det svarade vi på nyss. Mm. Ja. Då är det något från den här. Ja, precis. Det var från den här. Ja, det var det. Då går vi vidare. Ja, men där ser man. Alla frågor är bra frågor, men ibland blir de dubbla. Ja. Varför har du skrivit just om det blodiga och hemska historien? Ja, det är faktiskt intressant. För att egentligen så är jag världens fegis. Det kan man inte tro när man läser de här, men jag är... Alltså jag är så lättskrämd, jag vågar liksom inte gå i spökhuset på Gröna Lund och sådana saker. Jag är vansinnigt rädd för typ allt. Så det är konstigt att jag har skrivit de här. Men det var faktiskt så att jag fick frågan. Jag jobbade på ett bokförlag och så var vi på museum med våra döttrar, jag och en av mina kompisar som också jobbar på ett bokförlag. Och då gick vi där bland museimontrarna och så berättade jag liksom vad vi såg. Jag läste de små skyltarna och sådär. Och så berättade jag och så tyckte hon att, ja men... Gud vad bra du berättar om historia. För då kan du sånt här, Annika. Så bara, ja men jag gillar ju historia. Så där, men skulle inte du kunna skriva en bok om det här? Så bara, ja, jo det kan jag väl. Liksom. Ja men det fick du låta sådär härligt och äckligt. Och så där, men härligt och äckligt, vill man verkligen läsa om härligt och äckligt? Ja, sa hon. Och så hörde hon av sig till att prata med sina kollegor och så där på det här bokförlaget. Och så ringde hon tillbaka och sa att, ja men du Annika, vi har fått reda på att du kan berätta jätteäckliga historier. Kan inte du göra det för oss? Och så blev det här. Och när jag satt och skrev dem så började jag skriva lite. Så skickade jag in och så fick de läsa. Så, nej, bättre kan du. Äckligare. Dra på ordentligt. Mer äckel. Hur luktar det? Hur känns det? Hur smakar det? Vad är det för väder? Alltså det var ju jätteskitigt i Stockholm på den här tiden. Berätta det. Och jag bara, ja, så kliar jag lite huvudet. Så skrev jag igen och skrev, ja men nu har jag väl skrivit så jätteäckligt. Och så fick jag tillbaka det och så bara, nej men kom igen, ännu äckligare Annika, vi vill ha riktigt äckligt. Och så bara skrev jag, och då skrev jag så vansinnigt äckligt. Jag skrev en så fruktansvärt äcklig berättelse, det finns med i den här. Som handlar om hur de hugger av benet på en soldat som har fått kallbrand i foten. Och det var så äckligt så att jag själv satt och skrev så jag liksom inte titta på skärmen. För det var så äckligt så att jag bara, nej men nu måste de väl bli nöjda. Och så skickade jag iväg det. Och då kom svaret tillbaks. Och fy vad äckligt det här var. Så äckligt var det inte bara. Ta bort lite grann. Jag bara, ah, men bra, då har vi hittat en lagom nivå. För jag har förstått det att äckligt är spännande på något sätt. Och det är ju också lite så att om man ser äckliga bilder så upplevs de som fruktansvärt äckliga. Men när man läser om det så bestämmer liksom fantasin själv exakt hur äckligt det ska bli. Hjärnan tar liksom in vissa detaljer men ser liksom inte annat. Så när man tänker själv så blir det inte äckligare än vad kroppen själv klarar av och vad man själv liksom är van vid. Och då blir det precis äckligt på och hemskt och läskigt på en lagom nivå. Så att det blir spännande men aldrig riktigt, inte sådär mardrömmar och obehagligt liksom. Mm. Ser man därmed på film och det är äckligt, då kan man ju få bilder som man liksom aldrig kan bli av med. Så att det är bra att läsa äckelheter, men kanske inte titta på dem. Just det. Så därför går jag inte i spökhuset för att jag blir så vansinnigt rädd att jag liksom nästan kissar på mig. Så det är inte roligt för någon. Nu ska vi se. Här står det så här. Brukar du gå på biblioteket? Ja, det gör jag. Nu har det varit lite speciellt då så jag har inte varit så mycket på bibliotek sista året ska jag faktiskt säga. Men jag älskar bibliotek. Och jag brukar faktiskt gå till bibliotek när jag är i andra städer. Om jag är utomlands eller sådär. För det är så roligt att se vilka böcker tycker folk om att läsa här. Hur har man satt upp det på hyllan. Hur har de gjort på barnavdelningen. Vissa bibliotek har ju samma bilder och flaggor och sådär trevligt och mysigt.
andra bibliotek har kanske inte så mycket sånt. Liksom. Så att det, jag tycker det är jättekul. Mm. Och det är så att när man går på biblioteket så hittar man ju alltid någon bok som man aldrig har sett förut. Och så därför känner man sig liksom aldrig, man känner sig aldrig ensam på biblioteket. För man har ju alla sina bokvänner här. Liksom. Och det, biblioteket är underbart. Och så är det tyst och lugnt och härligt. Så man kan sitta med sina egna tankar, i sin egen lugn och ro. När jag läste på universitetet och var student så gick jag ofta på biblioteket och satte mig för att jobba och läsa mina böcker. För det var så, ja, men det var så en bra miljö. Och så var det kanske lite författare och porträtt och sådär som liksom hängde över en och nästan så stirrade på honom och sa sitt här och gör din läxa. Ja, ah, jo det känns bra. Vad är det roligaste med att skriva? Det är att jag får hitta på. Och att jag får berätta mina berättelser på mitt sätt. Så som jag skulle vilja ha dem berättat för mig. Så när jag har skrivit de här så tänker jag på hur, vad skulle jag ha velat läsa när jag var barn? Hur skulle jag vilja att någon berättade historier för mig när jag gick i skolan eller så här på mellanstadiet? Så det har jag liksom försökt flytta tillbaka mig i tanken och berätta det som berättelser som jag själv skulle vilja ha. Så det tycker jag är jätteroligt. Hur har du tagit reda på all fakta? Ja, det är mycket fakta man måste ta reda på när man ska skriva, framförallt när man ska skriva faktaböcker som här. För då är det viktigt att det blir rätt åtal, man stavar namnet rätt och så vidare. Så jag har läst otroligt mycket. Jag har gått på biblioteket, lånat då alla böcker jag kunde hitta, om till exempel om Nobelpristagare. Och sett hur har de gjort och samlat fakta sådär. Och så har jag gått på nätet och letat fakta på, ja, men Wikipedia och sådana här saker. Men då får man vara lite försiktig för att det kan ju vara så att allt som står på nätet kanske inte riktigt är sant. Men jag tänkte så att om jag hittar en uppgift, kanske ett årtal, eller hur många barn hade någon av de här kvinnorna. Om jag hittar samma sak på flera olika ställen och från ställen som då är kända för att kanske vara mer fulla av sanning. Då känns det som att då kan jag lita på den här och då har jag tagit med det i boken. Till exempel är det de forskare som har varit på universiteten. Då kan man gå in på universitetens hemsida där all text finns samlat. Och ofta har ju forskarna själva skrivit den texten. Och säger den personen då där att jag har två barn som heter det här. Då känns det som att ja, men det kan jag lita på. Så då har jag vågat ta med. Men till de här så var det dels massa historieböcker och skolböcker och sånt där. Men jag har också varit på museum. Massvis av museum. Alla museum här i stan. Och lite längre utanför stan också. Och då har jag passat på att fråga någon som jobbar på museum. För de kan ju allt, de är ju experterna. Och så har jag läst alla de här små skyltarna som man kanske går förbi, som känns lite tråkiga och som står på flera olika språk eller sånt där. Läs dem, för det finns massa spännande där. Och är ni ute på något museum nu när de har öppnat igen, med Vasamuseet eller något sånt där, fråga någon som jobbar. För de vet ingenting bättre än att när de får berätta det de kan. Och då kan man få så mycket fakta. Och den faktan har jag liksom tagit in i mina böcker sen. Mm. Vilka bra tips. Och det gäller om man ska göra skolarbeten och sånt där också. Fråga någon som kan, för det är då man får reda på rätt svar. Gillar du att läsa andras böcker? Ja, det gör jag. Jag älskar böcker. Jag önskar att jag kunde läsa mer än vad jag hinner faktiskt. För det tar ju ganska lång tid att skriva. Och när jag skriver en bok så är jag liksom inne i min egen lilla värld. I min då historiebubbla eller Nobelpristagarbubbla. Och då är det svårt om jag ska flyttas över till någon annans bubbla helt plötsligt och kanske stå i någon deckare eller något sånt där. För då känner jag att jag vill gärna vara kvar i min bubbla så länge som möjligt så att jag verkligen hittar rätt känsla när jag skriver. Men jag läser gärna andras böcker. Mm. Eftersom jag jobbar med böcker, för jag är inte bara författare utan jobbar fortfarande på bokförlag och hjälper andra författare med deras manus. Så läser jag nu för tiden oftast andras manus som inte har blivit färdiga böcker än. Och då kan jag vara så trött i huvudet när jag kommer hem på eftermiddagen att jag orkar liksom inte. Så då brukar jag titta på tv istället, eller se någon film eller någonting, för jag har hela tiden här suget av att få berättelser i mig. Men sen tänker jag, om jag får in det i öronen genom ljudbok eller ögonen genom att läsa eller se film, spelar inte så stor roll, bara berättelserna kommer till mig. Så det gör jag. Mm. Och så läser jag faktiskt jättemycket på engelska. För jag upptäckte det att när jag läser böcker på svenska av andra svenska författare så blir det som att jag kan liksom inte koppla bort det här som jag jobbar med. Så jag börjar leta, är det något stavfel här? Eller nej, men vad konstigt de har skrivit det här. Och då kan jag liksom inte koppla av. Så läsningen blir inte så där njutbar som den ska vara. Men om jag läser på engelska, då kan jag bara släppa allt sånt där som har med mitt redaktörsjobb att göra. Och bara njuta av den härliga berättelsen. Och så lär jag mig jättemycket engelska också, vilket är bra.
Ja. Ska vi se här. Så nu har vi några frågor kvar här. Du har ju kanske lite grann svarat på det här, men hur kom du på att du ville just skriva den här Vår blodiga historieböckerserien här? Ja, det var ju det att jag tycker att det är spännande med historia och var på ett museum och fick liksom chansen att göra det. Så egentligen så var den här inte riktigt min idé, utan jag fick en fråga till mig. För så kan det också vara ibland när man jobbar som författare. Ibland har man kanske en berättelse som man vill få ut, och ibland så kan man få frågan från ett bokförlag att, men du som kan så mycket om det här, kan inte du skriva en bok för oss? Och så var det med de här, att jag fick en fråga, kan inte du skriva något om historia? Men sen var det jag som valde att det skulle vara 6 korta berättelser, blandat hittepå och fakta, och att det skulle vara vilka händelser jag skulle beskriva och sådär. Nu ska vi se. Har du någonsin tvekat på att skicka in en bok, och i så fall varför? Ja, det har jag gjort. Framförallt innan, jag tänker när jag är tillbaka när jag var yngre, när jag var sådär, innan jag hade börjat jobba med förlaget, så hade jag en dröm om att jag skulle skriva en bok. Men sen kände jag liksom aldrig att jag vågade, för jag var lite rädd för det här. Jag tänkte att, ja men, på bibliotek och i bokhandel och sånt, det är de riktigt stora författarna som är där. Det har väl inte lilla jag någon plats att göra. Så jag var faktiskt väldigt feg och skickade inte in. Utan det var först när jag började jobba på förlag som jag insåg att den här världen faktiskt inte är så farlig och hemsk som man kan tro. Eller så väldigt speciell. Och då fick jag liksom lite mod till mig. Och så såg jag att, men alla andra skickar in. För det, alltså, ni anar inte hur många böcker som kommer in till bokförlagen varje vecka. Det kommer liksom paket efter paket, alltså stora travar med då utprintade manus som man ska läsa igenom. Och då säger jag, men om alla de här människorna vågar, då kanske jag också ska våga. Och så gjorde jag det. Men även efter att jag har blivit utgiven författare, även efter att de här böckerna har kommit, så har jag manus som jag sitter så här, ska jag? Nej. Och ibland har det varit så att jag känner att jag är inte riktigt färdig med den. Det får vänta lite grann. Jag känner att jag inte riktigt helt nöjd. Eller jag har inte riktigt fått till slutet riktigt än. Det får vila lite grann och vänta lite grann. Och sen ska jag skriva färdigt den, och då känns det nog bättre, och då ska jag skicka in den. Ja. Då har vi bara en fråga kvar i våran korg. Åh, spännande. Sista det är lite fråga. Som julafton det här. Jag vet inte vad jag ska få på present. Nu ska vi se vad det står på den lappen. Aha. Vad är ditt favoritgodis? Åh, jag gillar lakrits. Eller lakrits som det heter. I Skåne säger vi lakrits. Men jag älskar lakrits. Svart och salt är det absolut bästa. Det kan jag äta liksom hur mycket som helst. Choklad? Nej, inte så mycket. Men jag kan säga det att alltså, egentligen så... Ja, jag är inte någon sån här jättestor godisätare, för min pappa är tandläkare, så när jag var liten så fick jag inte äta godis. Mm. Och min stora syster, hon var 5 år första gången hon fick äta godis, och då tog hon en choklad på en julfest och stoppade in i munnen och tyckte att det var så äckligt som spottade ut på mattan. Och vi fick inte dricka läsk och såna saker, så att jag har inte ätit så mycket godis. Men lakrits, det kan jag bara inte säga nej till, för det är faktiskt vansinnigt gott. Vad är ditt favoritgodis? Det är nog choklad. Ja, du är choklad. Ja, men det var bra. Då kan du och jag dela godis på oss. Ja, då får vi lika mycket. Ja, tack så jättemycket för att du ville svara på alla barns frågor. Tack för att jag fick komma hit. 1792. Maskeradbalen. Louise såg fram mot kvällen. Klänningen var struken och masken justerad för att sitta perfekt. Äntligen hennes första bal. Tyvärr hölls den inte på slottet utan på den kungliga operan. Men det gjorde inte så mycket. Hon älskade att dansa. Och om det sedan var på slottet eller ej spelade mindre roll så länge hon omgavs av stiliga grevar och baroner. Men klart, att få göra debut på slottet hade varit festligare och mer elegant. Förväntansfullt lät hon kammarjungfrun snöra hennes korsettliv så hårt att den tryckte ihop hennes bröstkorg och gav henne en minimal getingmidja innan hon med mycket möda, det var svårare än hon trott att röra sig när korsetten var åtdragen, klädde i sin nya duvblå klänning. Det var en ljuvlig historia i finaste venetianska siden. Hon hade fått välja färgen själv. Eller ja, snarare, hon hade fått välja mellan duvblått och nyponrosa och hade då valt den blåa, eftersom allt med rosa bolanger fick henne att se ut som en stor pion. Eller gris, beroende på vilket humör hon var på. Den svala, svagt smutsblå färgen framhävde hennes bleka hy och fick hennes ögon att glittra som kristallkronorna på slottet Versailles. Hon puffade upp peruken en sista gång och såg sig i spegeln. Bet sig i de rödmålade läpparna och nöpte lite försiktigt i kinderna för att de skulle se hälsosamt skära ut. Det hade varit vinter i en evighet, kändes det som. Och kölden hade gjort att många av säsongens bjudningar hade ställts in. Nej, hon hade minsann stannat inne på tok för länge och längtade så efter att få träffa folk igen. Längtade efter att få höra det senaste skvallret från Paris och få dela kusin Charlottes senaste bröllopsplaner.
Charlotte hade alltid någon ny idé om när, var, hur och med vem hon skulle gifta sig. Tänk, hennes första riktiga bal. Om bara några timmar skulle hon virvla över dansgolvet med en högburen herre vid sin sida. Vilken snäll storbror hon hade ändå, som lät henne följa med trots att mamma hade tyckt att hon var alldeles för ung. Åh, hon kunde knappt vänta tills det var dags att stiga in i droskan. Vilken kväll det skulle bli! I de vindlande gångarna på operan rådde full aktivitet. Servitörer och kökspigor sprang om varandra med dignande silverfat och tomma vinkaraffer för att se till att kungen och hans närmaste vänner, som samlats i drabantsalen, fick avnjuta en supé av sällan skådat slag. Och nu blev maskeradbalen den 16 mars 1792 en kväll man sent skulle glömma, även om det inte kom att bli för matens skull. När kaoset var som värst och pressen som störst dök en av lakejerna upp i serveringsgången och tryckte ett brev i Loves hand. Det här skott kungen, se till att leverera omgående. Kurien sa att det var brådskande. Love tog trappan upp till kungens våning, tre steg i taget. Undrar vad som kunde ha hänt. Tänk om det hade blivit krig igen, tänkte han medan han kryssade mellan fantasifulla fruktfat och travar med disk. Noga med att inte krocka med en såskladdig bricka så att han smutsade ner uniformen. Ja, hur skulle det se ut? Att träffa kungen med fläckig skjorta? Han knackade försiktigt på dörren, så någon minut senare öppnades av en stel, livreklädd betjänt. Det har kommit ett brev till kungen. Det är brådskande. Betjänten steg åt sidan och visade med en gest att det gick bra att stiga på. Love bockade lika artigt som mamma hade lärt honom och steg in i den praktfulla salongen. Faten nere i köket hade inte ljugit. Det här var i sanningen supé utan like. Exotiska frukter, marsipankreationer och choklad i seliga porslinskoppar. Love hade aldrig hela sitt liv sett så mycket gott på ett och samma ställe, och då gick han ändå lärlig hos en sockerbagare. Alla längst bort, på en sidenklädd taburett vid kortsidan av det fantastiska festbordet, satt kungen Gustav den tredje i egen högperson och snaskade på en bit krokan. Love stegade nervöst fram till honom och bugade sig så djupt att han nästan vek sig själv dubbel. Utan att se hans majestät i ögonen, lite hyfs hade han trots allt fått med sig hemifrån, räckte han över brevet och pep. Ers kungliga höghet har fått post. Betjänten i livré harklade sig högt och en av damerna, en söt tjej i ljusblå klänning, hon kan nog inte ha varit med än några år äldre än honom själv, kvävde ett fritter och försökte dölja ett litet leende med sin solfjäder. Ers kungliga höghet har fått post. Ers dummaste tröghet kommer med post vore mer passande. Hur många gånger hade inte hans mamma sagt till honom att aldrig, oavsett vad, fick säga något till de kungliga utan att först ha blivit tilltalad. Och om man dessutom var en spetig liten spoling som knappt ens fått fjun på överläppen och ännu mindre lärt sig kontrollera rösten, ja då borde man veta bättre hålla tyst, i alla lägen, för att slippa pinsamma fnitter från söta flickor. Men kungen verkade inte bry sig om hans misstag utan la ner den halvätna kakan på ett litet fat, slet upp kuvertet och började läsa. Till konungen, i största ödmjukhet. Lyssna på en okänd röst, bla bla, ta sig friheten att underrätta er, bla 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 bla. Någon vill förkorta era dagar genom mord, bla bla. Det finns inget bättre för lönnmördare än natten och förklädnader, bla bla. Ber er därför uppskjuta den förbannade balen, bla bla. Kungen väcker ihop brevet och stoppar ner det i fickan. Vad är det här för trams? Pojk, när kom det här? Och vem lämnade det? Love tog mod till sig, svalde och hoppades att rösten skulle bära den här gången. Nyss, ers kunglighet, med hemlig kurir. Kungen gjorde en avfärdande gest med handen. Och Love förstod att det betydde att han skulle lämna salongen. Han bugade sig återigen och gjorde sitt bästa för att inte titta på den söta flickan i blott på vägen ut. Innan den barska betjänten drog igen dörren bakom honom hörde han kungen dåna. Igen? Tror du att jag är rädd, eller? Men ers nåd, tänk om det är allvar den här gången. Ni kan väl ta på er ett harnesk under dräkten för säkert skull. Det var ingen hemlighet att kungen var illa omtyckt av många stockholmare. Framförallt av många adelsmän. Kriget mot Ryssland samt de förändringar som hade införts vid riksdagen 3 år tidigare, då de flesta av adelns privilegier hade avskaffats, hade fött ett missnöje mot kungen och hans sätt att styra landet. Dessutom hade revolutionen i Paris visat på nya tankar om hur ett land kunde, och kanske borde, styras. Men att döda kungen, det var väl ändå att gå lite väl långt. Louise äntrade balsalen och möttes av ett hav av vitpudrade peruker och enorma frasande kjolar. Musiken flödade, skratten klingade och festsalen var om möjligt mer praktfull än vad hon hade kunnat föreställa sig. Trots att den inte låg på slottet.
Åh Gustav, är det inte fantastiskt, kvittrade hon och slog ihop händerna i förtjusning. Jag tänker dansa med alla förnärma herrar här inne, minst en gång. Ta det lite lugnt nu Louise, hennes storbror tog henne förmanande i armen. Du vet vad mamma tycker om den här festen, låt mig inte ångra att jag lät dig följa med. Jag vill inte veta av att du skämmer ut dig själv, mig eller hela vår familj, har du förstått? Men Louise ville inte lyssna på det örat, för nu skulle det dansas om hon så fick blåsa på fötterna. Hon kikade efter Charlotte, men hennes kusin verkar inte ha kommit riktigt än. En maskprygd man i rosa sidenrock med flärdfullt broderade blomstergirlanger kom fram och viskade något i Gustavs öra. Varpå han svarade något lika ohörbart och vände sig till sin lilla syster. Gå och ställ dig hos Carl Pontus och Ulrika där borta. Han nickade mot en liten pedestal med snirkliga blomsterarrangemang. Intill vilken en lite äldre dam i grön klänning stod och samtalade med en herre i knäkorta sidenbyxor. Jag måste bara, ja, det gäller kungen. Och gör inget dumt. Louise trippade lydigt bort till lilla sällskapet och nickade så väl uppfostrat hon bara kunde. Det var oartigt att avbryta, det visste hon. Men när ingen av dem hade tilltalat henne på flera minuter tänkte hon att det kanske inte gjorde så mycket om hon makade sig lite närmare dörren för att se och synas lite bättre. Kanske var chansen större att hon blev uppbjuden om hon stod lite mer i blickfånget. Hon lät klackarna försiktigt dansa loss under kjolen i väntan på att någon av herrarna skulle erbjuda henne sin arm i kontradansen. I oxögat, det lilla fönstret på kungens våning, varifrån man hade full överblick över teatersalen, såg hon kungen stå och tuppa sig i säkert en kvart medan han blickade ut över dansgolvet och spanade in gästerna. Hon kunde såklart inte se att det var han, för precis som alla andra gäster hade han nu bytt om till käp och mask. Men hon kunde tydligt se ordensstjärnan som glimmade på hans bröst. Och så fick hon syn på Charlotte. Likt en lindblomsgrön sommaräng trippade hon ut från en av de små salongerna bakom scenen med en sval, smal kavaljär vid sin sida. Trots att hon bar både mask och fladdrade med en utfälld solfjäder för att dölja sitt ansikte visste Louise genast att det var hon. Hennes klingande skratt avslöjade henne när hon böjde huvudet bakåt och gjorde sig lustig över något som hennes sällskap hade sagt. Några herrar i närheten vände sig om för att se vem den väna ängeln med den ljuva stämman kunde vara och log uppskattande åt Charlottes håll. Medan männen som gick förbi Louise knappt ens lade märke till att hon stod där och längtade efter att få bli uppbjuden. Inte ens Charlotte tittade åt hennes håll. Vilken kossa! Typiskt. Jag skulle ha valt den rosa klänningen, suckade Louise för sig själv och lät axlarna sjunka ihop. Så mycket det nu gick i en hårt åtsnörd korsett. Såklart att killar väljer mesiga pastellmaränger med vulgära hästgnägg. Vad hade hon väntat sig? Med en kände hon sig blek och urvattnad. Som en regnvåt, spenslig sparv som av misstag flugit in på kalaset för att torka fjädrarna. Sidenskorna klämde på lilltårna. Masken skavde på näsan. Jag slår vad om att fräknarna på barmen lyser igenom pudret också, tänkte hon. Och kände hur underläppen började darra. Vad hade hon egentligen trott? Ful, det var vad hon var. Ful och frånstötande. Så svepte en man i svart käpp och vit mask förbi henne och blinkade med ena ögat. Nej, det kunde inte stämma. Hon måste ha sett fel. Nej, han blinkade åt henne. Åt henne! Hon kände hjärtat picka i bröstet och något glatt och pirrande bubblade upp inom henne. Men lika snabbt som han dök upp hade han dragits förbi igen. Den vadlånga käpen stack ut som en svart katt bland de andra hermelinerna. Men ändå tappade hon snart bort honom bland de virvlande dansparen. Undrar vem det kunde vara. En greve? En baron kanske? Eller en av kungens närmaste män? Åh, det var ju så spännande att alla bar mask. Man vet ju inte vem man dansar med egentligen, suckade hon drömskt och lät fantasin svepa iväg med henne. Tänk, snart kom han att inse sitt misstag och vända om och ta henne vid handen. Och hon kom inte att släppa hans arm utan bara dansa, dansa, dansa med honom och han med henne. Med bara henne och ingen annan på hela kvällen. Sen kom han att följa henne till de bakre salongerna och bjuda henne på konfekt och kalla henne för sin lilla duva. Och hon kom att kuttra som den lilla blekblå duva hon är. Och innan våren är till ända kom han att fria till henne och hon kommer att bli en hovdam på riktigt. Och hon kunde knappt vänta tills hon fick dela sina planer med Charlotte. Bäst som hon stod där och spanade efter sin mystiske mask svepte den svarta käpen förbi henne igen. Men den här gången förlänade han inte henne ens med blick utan styrde bara stegen rakt mot gruppen av unga män som nu flockades kring hennes kusin. Till och med kungen var på väg dit bort nu. Dumma, dumma Charlotte och dumma, dumma förnedrande barn. Innan hon hann gå över till sin kära kusin för att säga henne ett par sanningens ord dök ännu fler svarta kappor upp i vimlet och slöt upp runt kungen.
Aha, de är flera stycken. Ja, det förklarar ju saker och ting, tänkte hon. Och log lättat för sig själv medan hon sträckte på halsen för att försöka möta den första maskerade mannens blick. Så hördes en skarp knall, precis mellan 13:e och 14:e takten i kontradansen. Hade Louise inte vetat bättre hade hon trott att det var ett skott som brann av. Men vem skulle vilja skjuta här inne? En av de svartklädda männen som omringat kungen ropade: "Elden är lös!" Vilket fick henne att sniffa i luften. Jo visst, luktar det inte lite bränt, eller? Innan de dansande paren hunnit reagera hade de svarta krepporna skingrats igen. En av dem svepte förbi henne, alldeles nära den här gången, förde handen till brättet på sin hatt och viskade: "God afton, min sköna mask." Innan han försvann ut genom dörren bakom henne. Hon kände hur kinderna började hetta och var glad att masken skulle bevara hennes hemlighet från alla nyfikna blickar runt omkring sig. Hon skulle precis gå över till sin kusin för att berätta vad som hänt när hon såg kungen falla ner på ett knä framför Charlotte. Ett tag såg det nästan ut som att han skulle fria till henne: "Den kossan!" Men så tog han sig för sidan och utbrast: "Aj, jag är sårad!" I samma ögonblick upptäckte Louise en pistol på golvet nedanför honom och såg att det fortfarande rök ur mynningen. "Han är skjuten!" utbrast hon förfärat. "Kungen är skjuten!" Det gick ett sus genom balsalen. En av männen närmast Charlotte släppte genast hennes hand och stötade fram för att stötta kungen under armen. "Fort, hämta livläkaren! Hör ni inte, skynda på, kungen är skjuten!" Gustav trängde sig fram och drog sin värja för att mota bort de nyfikna folkmassan, men hans vän i rosa ropade till tjänarna att stänga alla dörrar. "Arrestera honom, men gör honom inte illa," beordrade kungen svagt. När han tog bort handen från skottskadan kunde Louise se att blodet redan hunnit bilda en elak fläck på hans krämfärdig sidenväst och att hans fingrar blänkte röda av färskt blod. "Jag känner mig svag, ta mig till min kammare," stönade kungen innan han sjönk ihop mot Gustavs axel. Love höll som bäst på att städa upp i köket efter den flådiga banketten. Det var ju en dag imorgon också. Han baxade 2 tunga hinkar med rester genom köksgången ut till baksidan där en kärra stod och väntade på att föra skulorna vidare till den kungliga svinstian. "Så mycket mat och så äter de knappt upp hälften ens," muttrade han. "Undrar om någon skulle märka ifall jag tog en liten bit krokan, bara ett litet hörn." Han hade aldrig ätit marsipan förut och han skulle så gärna vilja veta hur det smakade. Precis när han skulle föra den sockersöta kakan till munnen knuffade en man i svart käpp till honom så att den lilla smulan flög ut ur hans hand. "Pojk, vilken är snabbast vägen ut härifrån?" "Ett märkligt sätt att lämna en bal på," tänkte Love. Fast han kanske ätit något olämpligt och måste uppsöka huset fortast möjligt innan olyckan var framme. Ja, fina herrar har väl inte bättre mage än vanligt folk. Love blev så ställd av tanken att han inte kom sig för och svara utan bara pekade mot dörren vid foten av trappan. Det är nog bäst att låta godsakerna vara trots allt, tänkte han och fortsatte ut i kärran som väntade på baksidan. När han kom tillbaka till köket var tjänstefolket i upplösningstillstånd. "Kungen är skjuten," ropade Tobias, en av lakejerna, innan Love ens hunnit innanför dörren. "Är han död?" "Nej, jag vet inte, men det är tydligen massor av blod på golvet." Kallskänkor och kuskar, tjänsteflickor och betjänter, alla pratade med mun på varandra. Men ingen verkade ha sett eller hört vad som faktiskt hade hänt. Inte mer än att kungen blivit skjuten av en maskerad man och förts upp till sin kammare. Mitt i all kalabalik flög dörren upp och polismästare Liljesparre stormade in med 4 man hack i häl. "Är han här? Svart käpp? Vit mask? Ungefär så här lång," sa han och måttade med höger handen i luften. "Han försvann ditåt." Love glömde nästan bort att oroa sig för sin nyckfulla målbrottsröst och pekade mot serveringsgången. Han gick ut genom dörren vid trappan för bara någon minut sedan." "Tack pojk, tur att du har ögonen med dig." Han klappade Love på axeln och satte av åt samma håll. Hans mörka stämma dånade mellan väggarna när han sprang med sina mannar genom stengången. "Visst är väl vakter redan utposterade vid alla dörrar? Även tjänstefolket? Bra, då har vi snart honom fast." Love sträckte på sig. "Han? Det avgörande ögonvittnet som ledde polisen på rätt spår? Japp. Yep. Den etiketten kunde han definitivt leva med." Kusken klatschade med piskan och droskan skumpade iväg över de frostblanka kullerstenarna. Louise satt alldeles ensam i vagnen och tjurade. Hennes bror hade stannat kvar vid kungens sida och skickat hem henne så fort polisen hade gjort sitt jobb och tvingat alla gäster att ta sig sina masker. Typiskt, inte ens mystiken hade hon fått ha i fred. Vad är poängen att gå på maskeradbal om man vet vem som är vem? Innan hon klev in i droskan hade hon sett vakterna föra bort männen i de svarta käparna. Och hur typiskt var inte det då? Att hennes mystiska mask visade sig vara inget annat än en simpel bov. Eller värre, en lömsk mördare. Ja, kanske var det tur att hon inte hade hunnit berätta om sina fantasier för Charlotte trots allt.
Louise suckade och drog upp kapuchongen över peruken. Strunt samma om sammeten blev full av puder, det fick någon av pikorna fixa mig imorgon. Inte en endaste dans. Inte ens en chans till att få dansa. Hon knöt nävarna in till pälsmuffen och gnagde missnöjt på underläppen. Det var inte så här hon hade föreställt sig sin första maskeradbal. Fasliga fakta. Gustav den tredje skadades allvarligt och dog av blodförgiftning 13 dagar senare, den 29 mars 1792. Skottet som träffade honom var utblandat med hagel och småspik och tog illa i ryggen strax nedanför revbenen på vänster sida. Med hjälp av den avfyrade flintlåspistolen bredvid kungen samt ytterligare en skarpladdad pistol som man hittade tillsammans med en kökskniv när man genomsökte operan kunde man snabbt konstatera att den skyldiga var Johan Jakob Ankarström. Dagen efter häktades han för mordet på Gustav III och snart erkände han sitt brott. Men Ankarström var inte den enda som hade kungens död på sitt samvete. Även om det var han som höll i vapnet och avfyrade det dödande skottet var attentatet mot Gustav III ett resultat av en sammansvärjning mot kungen. I hemlighet hade en rad adelsmän träffat sitt palats på Blasieholmen för att konspirera mot kungen och tillsammans med grevarna Claes Horn och Adolf Ribbing hade han kommit fram till att det säkraste sättet att få kungen från makten helt enkelt var att ha ihjäl honom. En av de medskyldiga, Carl Pontus Liljehorn, hade dött på kalla fötter timmarna före attentatet och skickat ett varningsbrev till kungen. Ankarström dömdes i spöstraff och dödsstraff, medan de båda grevarna landsförvisades på livstid. Gustav III var trots allt en väldigt omtyckt kung, eftersom han gjorde livet lättare för många svenskar. Till exempel förbättrades sjukvården och judar fick nu lov att bosätta sig på fler platser än tidigare. Än idag lever mycket av det som Gustav III instiftade kvar i Sverige. Det var Gustav III som avskaffade tortyr och dödsstraff, som införde tryckfrihet och tillät andra religioner än protestantismen att utövas. Men mest kommer han nog ändå att bli ihågkommen för sitt intresse och arbete för att förfina det svenska kulturlivet, framförallt teatern. Det är inte för inte som Gustav III även kallas teaterkungen. Han älskade nämligen det franska hovet och tyckte att Sverige behövde mer stil och klass i form av teatrar, dansare, musiker och operor. Han grundade även Svenska Akademin 1786, vars främsta uppgift var att vårda det svenska språket. Vilket i sig är ganska ironiskt eftersom kungen själv bara pratade franska. Mordet på Gustav III fick stor internationell uppmärksamhet och har legat till grund för såväl romaner som pjäser och operor. Och kanske inspirerade det även till mordet på den amerikanska presidenten Lincoln 73 år senare, som även han mördades på teatern. Det lär vi nog aldrig få veta.